Hur summerar du gårdagens match mot Skellefteå? Jag tycker vi kom ut bra första 15 i första perioden. Sen får de 1-1 och sen tycker jag vi tappar det. Finns det något positivt ni kan ta med er för matchen? Ja, det är väl första 15 som jag tycker vi får en bra check på dem och vinner mycket puckar och skapar långa anfall. Sen startar du även ditt målskytte för säsongen. Berätta om målet. Jag bryter deras pass och så får jag ett bra läge, missar men sätter returen, så det var skönt. Imorgon är det hemmamatch mot Örebro. Vad behöver ni göra bättre i den matchen? Vi behöver spela tajtare som ett helt lag, jobba närmare varandra så vi vinner puckarna lättare och kan ha längre anfall och spela mer solitt i 60 minuter. Vågar du lova en till balja? Nej, men jag hoppas. Ska göra mitt bästa. Tack så mycket och lycka till. Tack, tack.